Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Hej Tea Party, programmet för oss som älskar att titta på, snacka om och framförallt spela golf. Och härlig panel idag. Det är en som kränger golfklubbor och det är en som kränger det svenska landslaget kan man säga. Göran Söderqvist, Stefan Bergman, välkommen hit. Tack så jättemycket. Golfutrustning ska jag säga förresten, Stefan. Ja, ja. För att vi träffades ju så tänkte jag, vad kul. Du har ju varit med andra gången nu för att jag hörde det här. Är det okej med elvagn? Liksom, att det, så fort du kommer med din elvagn så måste du alltid säga, bäst jag gjort. Ja, det är det. Mm. Ja. Men hur, berätta om skillnaden. Jag är ju sugen alltså. Jag kan ju... Nej, men alltså, som sagt, förra gången vi pratade om det, jag trodde aldrig det skulle vara så fast. Men det, jag sålde min gamla vagn, den vanliga. Nu är det bara elvagn. Ja. Alltså, det är som en caddy. Du går runt där, du styr den framåt, du bara går. Och det, sen, ja, du sparar ju kraft. Så enkelt är det. Jag har flera kompisar som jag tvingar på det. Och de också direkt, ingenting i ryggen, kände ingenting. Så det är verkligen, men elvagn med fjärrkontroll. That's the shit. Fina grejer. Ja, det är roligt grejer. För den dag vi träffade spelade jag med Gusten Dahlin. Och han bär om det 18 på Stadium Course som då är en väldigt lång bana. Och är det 36 eller golfbil? Väldigt bestämd uppfattning. Ja. Han var också totalt slaktad sista 9 i bästboll, sämstbollen. Så att, gör matten själv. Ja, precis. Göran, hur tar du fram din bag på längs banan? Jag har en liten pencil bag. Mm. Så jag stoppar in så många klubbor som jag känner att jag behöver den dagen. Då. Om det är 7, 8 eller 12 vet jag inte. Liksom. Men det är look good istället för play good som gäller va? Jajamensan. Det är Bobolsta grejen. Jag tror aldrig jag fått ner 14 klubbor. Så att det är nej, men det hade inte jag heller fått. För det är ju min dröm med pencilbaggen söndagsbär. Jag måste bara bli tillräckligt bra för att våga plocka bort klubbor. Ja, det är det. Man måste vara bra. Ja. Men jag tolkar som att du, i och med att vi har sett så vet jag. Men hur många runder har du fått in nu då? Ja, men i år har det blivit mer än förra året. Så jag har 7-8 redan. Ja. Ja. Och alltså, jag vet inte om det här är något vi ska prata om i programmet. Men du bara kommer in här i studion och berättar om att du gick. Hur många under på tvåmannas scramble? 15. 15 under på Castle Course. Mm. Det är starkt. Ja. Vad heter han? Lill-Matte? Han kallas Lill-Matte. Mattias Johansson. Ja. Han kan slå bollen. Han kan slå bollen. Mm. Så jag fick putta och han slog bollen. Ja. Det var många chippar på par 4 kan man säga. Ja. Mm. Väldigt imponerande. Ja. Jag har ju gått så 6-7 under i tvåmannar och tycker att det är rätt. För jag älskar ju tvåmannar eftersom man hamnar lite i skiten ibland. Mm. Vi fick ett minusslag. Så, ja. Mm. Ja, starkt. Mycket starkt. Idag ska vi prata lite om hur svenskorna har spelat ihop sig inför Solheim Cup, om vi väljer det positiva sättet att säga det. Så blir det Wells Fargo. Och sen så tänkte jag nu när du är här, Stefan, för att jag tittar nu efter succén med Driver Cupen på att göra ett hjärntest som vi ska filma här om några veckor. Och då tänkte jag bara, du som är i branschen lite, de hjärnnyheterna som kommit nu 2023. Lite bilder här bara på random. Någon av dem är inte ens nyheter så här. men vilka snackas det mest om? Det är ganska många i år. Alltså, Cobras nya tourserie med NBC, BO-touren, King-touren som Fowler spelar. Ja. Det är NBC och CB är tuffare än King-touren. Mm. Men den är den vanligaste klubban. Ja, okay. Sen spelar ju Rose spelar också, men han är inte kontrakterad av dem. Nej. Men han spelar bladen. Men så de är, det är en bra serie hela den. Och den kan man kombinera också och liksom bygga olika sitt eget sätt. Sitt eget sätt. Så den är bra. Sen Atelier Mays 790, den rullar ju alltid på. Det har inte hänt så mycket med den. Nej. Så den är bra. Sen Pings i 230. Det finns mycket bra på marknaden. Ja. Sen Titleist-klubborna lever ju kvar. Jag menar, det är T100-modellen är väldigt populär. Ja, så det, och där kommer det nytt i höst först. Ja, precis. Så det finns mycket bra. Men som sagt, Cobras nya serie är bra. Den är riktigt vass. Mm. Så, men alla klubbor i år är bra. Mm. Man ser på, vi pratade ju förut om träklubborna. Det har hänt mycket och järnen också. Ja. Och det är många som steppar upp sig som inte har varit bra järnklubbor som blir bra. Liksom alla blir bättre och bättre. Konkurrensen är så tuff. Det är lite känslan i konkurrensen att alla blir bra genom hela bergen nu mer och mer. Ja. Alltså, sen så kanske vissa grejer man inte ger sig in på. Vi struntar putters till exempel eller vad det nu kan vara. Så även på järnen så är det köparnsmarknad kan man säga. Absolut. Det kommer nytt hela tiden och som sagt och det blir bra också. Ja. Mycket bra. Och det finns många klubbor som är
Det som händer också det är att många klubbar är anpassade. Du kan spela dem från 4-5 i handicap upp till 20. Mm. Så allting beror på vad du är ute efter i klubban. Ja. Så det är bra. Ja, det är grymt. Och sen så köpmansmarknaden. Folk blir lite irriterade när jag säger det. Jag menar att produkterna är bra. Sen så är de väldigt dyra, tycker många. Och det har jag all respekt för. Jag skulle inte själv ha redan ett nytt järnsätt just nu. Så att jag vet. Så som räntor och annat är. Så att all respekt för det. Men det är bra produkter. Vi ska då till TPC Harding Park och International Crown. Som vanns av Thailand i stor stil. Det var otrolig golf de spelade. De hade 11-1 i matcher under veckan. Och Titikul var ju helt obesegrad till exempel. Arya Jutanagan, stekhet med putten. Så vad månde bliva av hennes säsong. Ska vi börja med de välförtjänta segrarna, Göran? Vad säger de om Thailand? Ja, jag hade ju tippat att Thailand skulle gå vidare, men att de skulle vara så dominanta, det hade jag inte trott då. Så att, men det är ju, tittar man på där så det finns ingen weak link. Det finns ingen som är dålig där. Liksom. Det är några majorsegrare och Titikull som inte har vunnit än, skulle jag säga. Men som kanske är en av de bästa spelarna i världen just nu. Mm. Så det är spännande. All cred till dem. Fantastiskt spel. Men sen så Arya har ju varit lite borta. Är det puttningen som har varit? För att puttar hon så här? Alltså vi vet ju hur hon kan slå. Eller har du någon koll på varför hon försvunnit lite grann? Nej, inte direkt. Men puttningen brukar ju vara det som fluktuerar mer. Även på de som är grymma på att putta. Så är det som fluktuerar mer än vad vanligt spel gör. Så att jag tror fortfarande att hon slår bollen bra och gjort. Ja. Så att det är min gissning att det är puttning och klickar den då kan hon mycket väl vara uppe och hugga på de fyra majors som är kvar. Det tror jag definitivt. Mm. Vi måste också ha Patty Teratanikit, Patty T. Alltså vilken favoritspelare det är för mig. Så när hon kom igenom och vann den här medium på Mission Hills med den svingen. Det var den här fjärden som bara satte fart på bollen. Alltså. Jag har kollat på den här. De klippte ihop ett gäng där. Ja. Den satt jag och tittade på. Så där ska jag gå ut och göra. Men det gick inte riktigt. Det är den bästa och sen tvåa är den här som Europa tror klippte ihop på Lynn Grant på mix ja. När hon bara köttade bollen hela tiden. Också en yes. Cool video. Du, Stefan, vad tycker vi om att ha den här kronan på huvudet? Det är alltså en silverkrona som är trofén som de har lagt 140 timmar på att smida fram varje krona. Så fantastiskt hantverk och otrolig trofé att ha på spiselkransen som vi brukar prata om. Men varför ska de ha den på huvudet? Ja, det är en bra fråga. Jag tänkte på det också, men jag vet inte. Deras golf var nästan värd mer. Ja, alltså. Men alltså, det där kan ju tycka sig konstigt ut, men det var ju ändå någon kröning i Storbritannien. Det såg ju jättekonstigt ut. Ja, det där är kanske näst sämst. Jo, men precis. Det är Charles och Camilla. De sa att det ser ut som när folk ska klä ut sig till kung. Men bäst av alla, återigen, Paddy T, det är ju jag är 100% säker på skämt. Hon ställer sig och vinkar så här. Ja. Alltså hur grymt är inte det? Då har man koll, närmare koll. Ja, så jäkla roligt. Det är en sak innan vi går vidare. Det är jättekul tycker jag nu att den här tävlingen kommer igång. De har hittat ett koncept nu med det som blev semifinal i finalen som de inte haft tidigare. Och att de kommer in på riktigt bra golfbanor. Ja, Harding Park såg ju fantastiskt ut alltså. Och som du sa, ändrat formatet lite. För det var väl fem lag innan och så blev det lite alla huller om buller. Ja, ingen fattar. Jag är inte ens säker på att tävlingsledningen fattar vem som skulle vinna och hur man skulle vinna. Ja. Nu var det tydligt. Det enda tråkiga var att de var i för- och överlägsta i finalen. Ja. Thailand vann som sagt mot Australien då i finalen. Och både Australien i sin semi mot Sverige och Thailand mot USA. Så hela söndagen var ju tyvärr lite ospännande. Men formatet jättebra. Ja, jag tror det här är och nu om jag förstår det så nästa gång i Korea. Det var i Korea gången innan det här också som jag var 5 år sedan då. Men, ja. Men där är det ju stor publik liksom. Så det är jättehäftigt. Om Korea hade gjort det de gjorde nu på hemmaplan ja. Hade det blivit ramaskri. Kan jag tänka mig. För svensk del då, så tävlade ju Maja Stark och Madeleine Sagström i par med, och Anna Nordqvist Caroline Hedvall i par i bästbollen som då var poolspelet i bästboll. Och Sverige spelade ju magiskt. Ja. Obesegrade. Storstilat, storartat skulle man säga. Ja, men det var ju verkligen det. De var ju... Så jag trodde ju efter poolspelet att det här blir Thailand-Sverige i final.
Mm. Alltså, slog vi Sverige i poolspel, eller slog vi USA i poolspelet, varför kan vi inte gå hela vägen då? När Sverige släppte en halv poäng, alltså 5,5-1,5 var det man släppte, då mötte man inga dåliga nationer. England, USA och, var det med då? Nu står du stilla i huvudet. Kina va? Kina just det, precis. Så att, det var ju fantastiskt golf och det var det man såg och som jag lite hörde också att, att nu är de i form alla fyra, det funkar hur bra som helst. Och så man hade höga förväntningar för söndagen där man slog på tvn. Mm. Du var ju gäst tidigare, Göran, berättade att det är spelarna själva som tar ut lagen och sådär. Och då tippar du lagen precis här, inte så konstigt. Alltså Anna Nordqvist, Caroline Hedvall, Solheim Cup, alltså. De har ju varit hur bra som helst. Men Madde och Maja funkar ju så pass bra att de valde att köra det paret i semi också. Var det rätt eller fel skulle du säga? Det är svårt att säga vad som är rätt och fel i så, men jag tror ju att Maja och Madde gav Susanne ett ytterligare alternativ till Solheim Cup. Där Maja och Linn har känts som rätt givna. Ja. Men att få dem i fyrboll, Maja och Linn i forsen. Nu sitter jag och tar ut Solheim Cup. det gjorde du bra sist. Så att jag hoppas att jag får rätt med de där grejerna också, men jag tror att de gav ett alternativ. Och jag tror att Karro la in pusselbit till för att få ett captain's pick. Hon vann Tourfinalen förra året i stor stil. Ja. Med kanske bästa startfältet förutom Major som var på Europatouren förra året. Ja. Och nu visar hon att hon är tillbaka. Hon spelar mot världsliten. Ja. Och man hör ju på Anna Nordqvist i intervjuerna att hon älskar att spela med Karro. Ja. Ja, verkligen. Och deras tillit som de ju hänvisar till är ju till varandra. Intervjuerna är ju som... Alltså det är som när du och Lill-Matte spelar tvåmanna scramble, eller hur? Typ samma. Tilliten är... Ja, vilken jämförelse. Ja. Nej, men jättekul att se dem. Vad betyder det då för laget att få International Crowns Solheim Cup året, Göran? Men så jag tror att det betyder en del för Susanne, jag tror det betyder en del för dem att de kände trygghet. Maja får spela matchspel på världsnivå. Hon har gjort det tidigare på amatörnivå, men det är skillnad. Hon har inte mött Nelly Korda och sådär, eller Lexi Thompson. Nej, precis. Ja. Så är det definitivt. Och det tror jag hon tar med sig någonstans. Men det jag har hört är att Sverige var ett lag från första dagen. De kom in i Players Lounge och ska käka. Pang, så trycker de upp bordet så att alla spelarna, caddies, och de två coacherna som hamnar runt samma bord, alla kan delta. Mm. Så att det tror jag också någonstans är en styrka som svenska spelare. Man är van att spela på amatörsidan EM, VM. Och de här har ju tyckt att det var kul. Alla har ju vunnit mästerskapsguld för Sverige som amatörer. Ja. Så att det här var liksom tillbaka till det här. Och så fick de med sig Patrik Jonsson som är där ute. Mm. Några av dem har haft som coach på amatörsidan. Och Katarina Wangdahl också. Så att jag tror att det... Det var Patrik då, damernas coach, och Katarina förbundskapten. Ja, precis. Ja, det är bra. Nämna också. Men fantastiskt för svensk del att de får spela ihop sig och spela så här bra. Australien då, det är ju förra veckans vinnare i och för sig. Det är Minji Lee som har varit en av världens bästa spelare de senaste 2-3 åren. Men är du ändå förvånad att Australien är så vassa? Men de har ju bra spelare. Och nu var det ju Steph Kyriakou som klev in där och gjorde det som många har trott att hon ska göra. Så det här kanske blir en push för henne då, någonstans. Mm. Att ta en plats på LPGA som hon inte riktigt har lyckats med sedan hon kom över från Europatouren. Ja. Anna, som ju var först ut, och där räknar man ju liksom, Anna är ju van att gå först ut, leda ett Solheim Cup-lag och så. Och var vi två över mot Kyriakou då, och tyvärr så... Det blir viktigt när det är tre matcher att sätta de här poängen på tavlan. Mm. Det blir en annan grej. Jag tror att alla de känner att de fick med sig mycket bra från den här veckan. Men däremot så känner de att de gärna skulle göra om söndagen. Det är jag helt säker på också. Jag älskar det här formatet som sagt. Verkligen lyckat. Är det vartannat år? Det har ju varit det. Det skulle ha gått i England där 2020. När då det var pandemin. Ja, precis. Mm. Så jag hoppas att det går... Men det kan vara så att det är nästa år som ska ligga där inte är Solheim Cup år. Jag vet inte riktigt hur det är. Men för de ska jämna ut det så det inte hamnar samma alla. Men inte bara du och jag som gillar det. Spelarna gillar det här formatet rakt igenom. Och inte bara svenskarna utan hela gängen gillar det här. Ja. Ja, och det man förlorar då möjligtvis på det här formatet är att man tappar din favoritspelare Lydia Ko. För att Nya Zeeland, tyvärr, de kommer inte få ihop fyra spelare. För att det är ju baserat på ranking efter tourfinalen på semifinalen så... Sätter man ihop det. Och då är ju Sverige ju sidad fyra så vi är ju med. Liksom. Och kommer nog förmodligen när Linn och Maja
spelare kommer få fortsätta vara med. För nu är det ju så att Linn kommer över tyvärr 11 maj för hennes del som inte har tagit sprutan. Mm. Så 11 maj hävs det. Då hinner hon inte vara med i nästa veckas tävling. Men hon kan vara med i en matchtävling som kommer veckan därpå. Mm. Så att då kommer vi få se Linn Grant i USA också. Så då vågar jag lova att det blir mycket international crown framöver. För Frida spelar bra och vi har fler på gång. Så. Ja, Sverige kommer ju vara bland de toppnationerna. Det tror jag under rätt lång tid. Det, ja. Det är jag rätt övertygad om. Ja. Och det är kul för då missar vi inte den här tävlingen. Absolut. Som Brooke Henderson gör, som Lydia Ko gör till exempel. Mm. Bra, vi ska gå vidare till herrarna och där var det dags för upphöjd status och då var det en kille att tänka, jag klämmer till med 10-dubbla det mesta jag vunnit i pengarväg någonsin genom att vinna en tävling med upphöjd status som min första seger. Kanske han tänkte Wyndham Clark, jag vet inte vad han tänkte men han spelade otroligt bra på bak nian. En reflektion först här, det brukar vara så. Panelen, när vi bokar att vi ska ses och tid och sådär, så smsar vi lite. Du kommer ut som lite Schauffele-fan här, Stefan. Ja, jag gillar hans swing. Alltså, uh-huh. Hans approach på banan, alltså, han är cool på banan. Jag tycker han svingar jättebra. Jag satt och hejade lite igår, så han hade ju ledningen där och sen slog han något dåligt. Sen han fick inte puttningen riktigt stämma där. Sen, men Clark slog ju bollen grymt från 10. Ja. Sista 9 var ju magiskt. Ja, helt otroligt. Ganska bra tryck också. Det har han verkligen. Ja. men det är kul. Men Schauffele, för när han kom ut så var vi också. För det var den här svingen och så vred på. Och så började alla prata om hans pappa som har 10 kamper och sådär. Men den här, hur han liksom startar med höften och det ser så himla bra ut. Och så var han så hyllad högt upp i alla medier och sådär. Men han har inte riktigt fått det där. Segertåget som har gjort att han har blivit så populär som man kanske väntade sig när han kom ut. Men du står där på barrikaden. Ja, absolut. Ja, men jag tycker han är en cool kille och lite i gänget med Speed och Thomas och dem. Liksom. Så det är, nej. Framförallt han och Cantley är ju superpolare så att de är ju vattendelare kan man ju säga. Mm. Ganska känslosam. Tror mamma brukar vara och kolla och hon säger play big. Och det är det gör han ju då, alltså inte minst fartmässigt. Ja. Vad hade han i klubban? Ja, 194, 192. Jag hörde han hade ju bollspeed. Men det var ju någon gång Charman sa att han hade 180 från fairway. Ja. Det visar bara med någon spoon. Ja, bra drag. Ja, väldigt... alltså man, de visste inte vilken linje han tittade och sen, ja, han gick där. Ja. Rakt över allting. Men det som fascinerar mig, på lördagen så pratade Mats och Wille om att i och med att det var en tävling med upphöjd status, nu var det inte Rahm och Scheffler ska jag säga, det är för likt Schauffele och Scheffler. Scheffler och Rahm var inte där. Nej. Så att det blir kanske en liten sån här, det är inte Rahm som jagar honom i den här segern, men ändå att han tar det här som sin första seger med 20 miljoner dollar prispotten. Men jag trodde det skulle vända när Schauffele tog över. Ja. Jag tänkte nu kommer det rulla iväg åt oss. Men så blev det helt tvärtom. Så det var faktiskt lite förvånande faktiskt. Ja. Jag tycker ändå att det är ett friskhetstecken att det inte bara är toppspelarna som vinner de här elevated eller designated. Ja. Det kommer någon och tar, han tog ju sin första seger här. Mm. Och det är ett friskhetstecken då, så att det är ett djup i PGA-touren. De har bra spelare som då inte är household names som man brukar säga. Ja. Så att det är, tycker jag, bra. Jag tycker för sporten så ska de stora vinna hela tiden, men det är kul med såna här stories. De gråter över sin första seger, jag tycker det är jättefint också. Men nu måste vi prata om det viktigaste här. Vi ser här han har blå kavaj. Är kavajslammen den svåraste att vinna i golfen? Det finns ju en skottskrutig till, så att det är 5 kavajer och det är säkert fler jag inte kommer på nu. Säkerligen. För det brukar vara mycket kavajer, men om vi tar de här då, det är då Wells Fargo, det är Australian Masters. Det är The Master såklart. Sen är RBC Heritage och sen så är det, vad heter den, Fort Worth-tävlingen, Colonial heter den. Där är det också skottskrut i kavaj. Vem är närmast de här 5 kavajerna? Det måste vara Jordan, va? Han har ju 3 av dem. Ja, där är ju 2 bilder på honom. Ja, men jag menar det. Scott har ju 2 av dem också. Har han vunnit, har inte han vunnit i Texas kanske? Känns som en dålig koll på Scott. Ja, dålig koll. Scott leder bra nu. Ja. Jordan, han var ju högt uppe här. Ja. Australien där nere, där är det inte så många som åker, va? De har ju höga skatter, fick vi lära oss här. Därför jag menar att det kanske är svårare än Grand Slam, vinna kavajslammen. Ja, precis. ingen åker till Australien. Vi tar en titt på slutresultatet. Wyndham Clark då som sagt med 3 slags
marginal. 4 var det till och med. Gjorde han också bogey X-Man? Det gjorde han kanske. Sander Schauffele 2 och Tyrrell Hatton, Tommy Fleetwood börjar ju vara på gång och uppe där topp 10 bra inför Ryder Cup. Skott som tycker om någon och inte tycker om någon. Alltså, jag kan inte titta på Hatton. Kan du inte? Nej. Alltså det, jag förstår inte han får ihop sin golf. Nej. Med det psyket på något sätt. Så, men han, det är så han lirar. Så. Ja. Jag, såg hans, jag såg hans caddy när han bara... man såg hur han bara zonade ut när han skulle prata om någon putt som... Alltså du behöver inte ens prata om någon putt. Han har liksom 2 foot break och du... Alltså, och du ska ändå prata om den. Nej, jag tycker det är underhållande. Ja, det är kanske det. Ja, men det är tryckkokare. Det. Ja. För svensk del, hur var det här då? Det var Lingmott som klarade katten. Ja, och Norlander och sen så gör de en dålig lördag båda två. Så de slutade på delade 47 eller någonting sånt där. Ja, 47 var på even tror jag. Ja, båda två. Det var inget att skriva hem om i varje fall. På det sättet. Nej, tyvärr. Nej, tyvärr. PGA-touren har ju ett fantasyspel där Tea Party har startat en egen liga. Och vinnare den här veckan som ju då hade Max Homa som är ju en no-brainer som är här. Men han var ju topp 8 nu också. Sander Schauffele kommer 2. Alltså, faktiskt en som inte valde vinnaren. Ingen i topp 3 hade vinnaren. Men Scan Golf Hackers. Grattis till. Då får du en sån här fin Tea Party's Tour handduk skicka till dig. Skicka DN så vinner du en handduk och ska komma ihåg att skicka till de 2 senaste veckornas vinnare också. Så det blir jättebra när du skickar den så kommer en paket hem till er med typ att stor handduk. Stort grattis. Haka på fantasyspelet nu också. Det är gratis och enkelt. Man ska bara komma ihåg och vara lite aktiv med sina avbytare. För ja, återigen så var jag inte det. Nu mina vänner är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta, panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och vi börjar med en nyhet som jag tyckte var ganska intressant. Att nästa upplaga av The Match, ni vet, som ju börjar med Tiger och Phil och sådär. Då har man tänkt såhär, vi slopar golfarna helt. Så då är det en match mellan din sport, amerikansk fotboll, Super Bowl-mästarna. Travis Kelce och Patrick Mahomes mot The Splash Brothers, alltså då Golden State Warriors 3-poängs kungar Klay Thompson och Stephen Curry. Vad ger ni det här The Match-upplagan 29 juni i sommar? Ska det sändas fridropp eller plikt? Ska vi börja med Stefan då? Ja, för mig är ganska klart att det är plikt. Mm. Alltså det är en golftävling. Alltså, så de spelar golf. Sen är det alltså supercoola namn och jag är ju basketkille så ja. Curry är liksom ja, en fantastisk spelare men på kan spela golf också men på basketplanen och någon sån här alltså när någon är med men det ska vara någon golfspelare med. Mm. Det är ja, alltså det är såklart plikt för mig. Vad säger Göran då? Men jag säger också plikt som utgångsläge men i USA så tror jag ändå att det kan vara ett sätt att lyfta. Så där kanske det inte är plikt, där kanske det är fridropp. Det vill säga, du lyfter golfen med breda, namn. Breda stora namn. Liksom. Det där, Curry och de spelar ju hemma mot Lakers under International Crown. Ja. Så jag kollade liksom vad biljetterna kostar. $320 var billigaste biljetten för att gå in och kolla. Så att det här är jättenamn någonstans. Ja. Men det är inte lite så att de har ändå jättenamn alltså på golfen? Ja, det... golf är så stort. Ja. Så. Men jag tänker när de hade, vem var det, Phil Mickelson och Tom Brady typ. Alltså, jag förstår ju den mixen på ett annat sätt. Ja, ja men det gör man. Och den var den bästa. Den, när Tiger och Phil var helt med, så att kolla. Ja. De avgörs i någon form av närmast hål. Pitch and putt, ja. Elljus. Ja. Ja, men den var ju rolig. Och framförallt då att de satte Justin Thomas som någon form av expertkommentator. Ja. Och så gick runt och ja, det var ju synd att det regnade så mycket. Hade det varit fint väder den upplagan, då hade de fortsatt. För det var ju det som gjorde att det var nästan otittbart också. Att, Och var Brady som slog från läktaren nu på Lauren Dess. Ja, var inte det... Han blir väl hånad av Charles Barkley i öronsnäcken och så limmar han slaget. Ja, han hålar ju en wedge-jorden. Ja, han spräckte i brallon också. Just det här från läktaren låter mer som han Dallas Cowboys quarterbacken. Det kan du vad han heter bättre.
Ja, nej. Dallas är inte mitt. Det var fan coolt. Ja, men det var coolt från läktaren. Jag bara tänker, vi ska inte döma det här, men om han hade... Roma, han är ju före detta. Ja, före detta. Om vi är svensk motsvarighet, om vi skulle ha Foppa och Zäta till exempel mot då Robin Olsson och Emil Forsberg så här. Bara för att jämföra i Sverige, vilket skulle dra mest intresse. Vi har inte skitroliga golfare i Sverige, har vi det? Vad skulle dra mest intresse om vi gjorde en svensk motsvarighet av The Match? Alltså, det här skulle du säga riktigt dålig golf. Ja, det finns ju några riktigt bra sådana här. Det brukar ibland dyka upp sådana, någon som vill göra någon form av reportage om vilka är de bästa kändisgolfarna. Ja. Och dyker upp hockeyspelare, dyker upp bandyspelare. Mm. Ja, men som Victor Hedman, på tal om Foppa som är modet, tror jag han sa var väldigt vass. Men det finns många. Ja, men Magic är bra. Kenta Nilsson. Ja. Gud, ja. Ja, precis. Det finns ju några. Så att, sen har det... Nej, men jag tycker, vet inte om det ska vara någon succé. Nej, men för svensk del så blir det här. Men det blir också att i USA så är de sportarna så överlägset mycket större. Vi går vidare. Vi ska ta lite prylar. KBS skaftföretaget lanserar nu sina första grafitskaft för putters. Det heter Tour GPS och då står det för Graphite Putter Shaft. Det är ett 120 grams skaft med lågt vridmoment. Så det är, och nu kommer det sales pitchen här, för det här skaftet är styvt och adderar inte onödig vikt och ska då enligt KBS förhindra till en viss grad att putterhuvudet vrider sig lite grann. Och tanken är också att skaftet ska böja och flexa mindre, särskilt på långa puttar. Ett eget sug för att sätta grafikskaft på puttern. Ska vi börja med pencilbag, Göran? Vad säger du, fridropp eller plikt? Jag har jobbat. Han skulle komma först. Jag tar rygg på honom. Jag har egentligen ingen som helst... Åsikt. Nej, jag säger plikt. Mm. Alltså, nej, det där släpper jag. Ja. Vad säger Stefan då? Det här är tvärtom. Det här är fridropp, 100%. Coolt med färger och pryltokig som man är. Ja. Men alltså det man hör från, tittar man, det finns ju lite andra märken som också är kända på putterskaftdelen. Och tittar man på de bästa, det är inga vanliga stålskaft. Ja, men det kommer mer och mer. Alltså det är många märken som har de här skaften som är liksom inga vanliga stålskaft. Så det blir mer och mer, och alla som är pryltokiga, men framförallt de riktigt duktiga golfarna, de säger att det är skillnad. Så det är free drop 100%. Ja, men jag tänker det är lite spännande det här, för att som i det är ingen som har gamla trärack i tennis och sådär, att det kanske, vi kanske, ja men det här med stålskaftet, det kanske är en tid som vi om 20 år tänker att vi hade stålskaft i 100 år. Jag vet inte. Vi får se. Vi kör med prylar. Lite kul nu här, Stefan. Träsjuan. Det blev bara två bilder på träsjuan. Är det fridropp eller plikt på träsjuan? Ja, jag visade ju min för dig på ranchen. Ja, det är definitivt fridropp. Så, nej, det är alltså en sån sjukt snäll klubba. Så den har verkligen kommit med stormsteg. Ja, nej, men det är bra klubben. Den går högt och den stannar. Och den går ju längre än vissa andra klubbor. Så det är en sån bra klubba. Vilket hål ligger din träsjua i setet liksom? Efter, jag tagit bort min järnfyra. Ja. Och så skruvat upp en hybrid. Så den kommer efter hybriden och innan fairwooden. Okej, okay. Det är en ganska het sak det alltså. Spännande. Ja. Ha, Göran, träsjua. Nej, fridropp. Allting som kan göra golf lättare och mer njutbart för den stora massan är hur bra som helst. Ja, det gillar vi. Ja. Jag har ingen i bagen. Jag har haft en gammal Heavenwood, en Callaway, när de kom. Så att, men den är nog borta för länge sedan. Jag vet inte vad det är. Det måste ge Callaway ett väldigt bra namn, Heavenwood. Heavenwood. Men det är också så som bollbanan är lite grann. Ja. Ja. Men just det, nu är det många... Alltså, på touren som har träsjuor och sånt. Så förut var det så här, men mycket träklubbor, det var förknippat med att du är dålig på golf. Ja. Du behöver så mycket hjälp, men det är det inte längre. Jo, men jag tänker så var det en stor hybrid-era så där, och sen så kom ett utility iron. Så nu känns det som att de höga numren på woods är liksom på frammarsch. Det är spännande. Det var fridropp eller plikt det. Vi ska avsluta bara med att rapportera lite andra resultat. Och polacken Adrian Mronk vann Italian Open på Ryder Cup-banan, Marco Simone. Och svensk kompis var när jag spelade Marco Simone i veckan innan den här tävlingen.
den är inte bra, sa han. Så att det blir ett spännande Ryder Cup. Kanske vi kan få jänkarna lite gnälliga. Det som är glädjande däremot, bäste svensk, Alexander Björk, kom fyra. Det är bra. Det är bra. Mm. Ja, han lär väl närma sig Ryder Cup, den där killen, va? Med Ronk, ja. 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 Han har ju varit uppe på PGA-touren också, så att... Ja, ja. Och det här var andra segern i år, tror jag, på ja. Europa-touren. Ja, precis. Han vann väl något nyligen också. Mm. Ja. Men jag tänker Polen, det satsas nu, det är mycket resorter och sådär, men jag menar, får de en sån här look så kan det ju bli en golfnation plötsligt. Alltså det kan ju bara vara en kille som går hand och vinner fem gånger så. Det var ju tre Nordic League-tävlingar nere i Polen här på raden. Ja, det är det jag menar. Det kommer därifrån. Precis, så att man ska hålla ögonen på sånt. Precis som vi skulle hålla ögonen på Thailand, så vi se vad som hände. Det är bra. Göran, som kommunikatör så brukar du skicka ut sådana här svensk resultat som har varit ja. Under helgen. Vad har jag missat nu då om vi ska avsluta programmet med det i torsvepet? Nej, alltså den här veckan har vi inte missat någonting, tror jag. Så att, det är nog bra. Det är ju undertonerna då någonstans. Ja, men precis. Och det ska spelas tävling i Sjöbo den här veckan, vet jag, på Morgon Golf Mastercard-touren. Och förra veckan så vann väl... vet jag inte. Anton Karlsson, ja, för det var en som ja, har spelat. Och han vann ju den här partävlingen som är på Ria. Forsamtävlingen, den vann han med Jesper Svensson också. Så då fick du min klocka, nu fick han lite prispengar. Ja, så en bra vecka för Anton Karlsson. Jajamensan. Jesper har jag ju spelat med på din gamla hemmaklubb, Rebrosa, ja. Som han representerade tidigare. Nu är han ju på Uppsala, men han kan slå bollen och jajamän. Putta. Ja. Duktig kille. Och Anton, kul. För han ska ju vara på Europatouren. Ja, det tycker vi. Tycker vi. Det kan Jesper också få vara. Ja, det är bra. Du Stefan, stort tack för att du kom. Göran, stort tack för att du kom. Tack själv. Kul att ha er här. Kul att ni tittar. Vi ses nästa vecka igen. Ha det så bra. Hej, hej.